godziny, omówne faszkafy o godziny. Masy jeszcze hebben zo'n punten, dus is nog aan 6 aan 7. En dan hebben we punten dus gedaan. Met een leiding hoor, sorry.
combinatie van de ballen. Roger Bal. Und Schafleier die Wopperie ist der Bassismo. Weidelsmo Sexta. Personal bewoner, etc. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. Och sen Marcus Hausen, former IFF, som hantar sig om medaljer. Ja, eerst even willen takken bij SSU voor een fantastische goal van Allen, voor George Ball. Och SSU blev gärna förstått till Gottlieb Hester. Men det var inte så spännande. Vi börjar med att välja bästa läkare. Vi väljer en bästa läkare till Torgeriet. Och till SSU var det Bjarne. Och till Flej var det Mattias. Ja, så får vi aan Suderhuis met dit. Och så är det ställvinnare, Fiskesteg, Närkan Höjning, George Ball, Theo Flej, Lizzie Barn.
det släppa till det här så jag ska ha mitt men jag vill Europa att lunchen för Drunchen 12 från SSU och från Flay. Jag har tagit en gott debatt med stor och spela. Till lunchen. Hurra! Hurra! Hurra!